käkar sån här stor, vad heter det, vanlig snigel hemma med skal och allting. Inte? Ja, det bara bubbla i munnen. Monster. Bara äta upp allt. Bara kör allt? Ja, okej. Okay. Skål på det. Skål på det. Hey, I've got a game to play. Might take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Hallå tackelsnackare! Nu ska jag bara vända här nu så att inte... Vad heter det? Så jag inte har solen i linsen, va? Så jag ser så jag inte kraschar heller. Jo, det är höst. Och jag hade sjukt tråkigt med tanke på att jag var till 5 minuter på morgonen. Ingenting mer på hela dagen. Svinig träningsverk, ironiskt nog. Så vad ska man göra? Jo, man drar ut och fiskar till en plats som förhoppningsvis ska vara produktiv. Det här är ett ställe som jag har inte varit här nu på ganska många år. Men när jag började mitt fiske en gång i tiden så började jag mycket jämnheter här. Nu kommer inte jag jämnheter utan jag kommer spinnfiska. Men i alla fall, det här är ett jävligt coolt ställe. För att om du har såna här ställen hemma så tycker jag definitivt att du ska ta och uppsöka dem. Och fiska på de här platserna. Det här är ett dammparti som strömmar från ett bruk. Med andra ord då, här är det öppet vatten året om, så det är konstant varmvatten, så det är ganska lätt att hitta rovfiskarna. Problemet här är att om de inte är aktiva så är det ett skyhelvete att få dem ute. Varför? Ja, det vet jag inte än. Som sagt, jag kunde inte knäcka den koden när jag var 7-8 år yngre, så jag hoppas att jag ska kunna göra det nu. Och bara för att jag ska testa mig fram den här gången så har jag bestämt att jag inte inriktar mig på någonting direkt, utan jag kommer köra både abborre och gädda. Jag kommer mer eller mindre bara köra offset-grejer lite längre in i själva lagunen här. Eller lagunen i själva dammen här. Men här ute så kommer jag köra lite spinnprylar för att se om det gäller som står här och som jag ser med. Men sen där inne så kommer man inte kunna köra någonting annat än weedless. Weedless med andra ord då, det är att jag gömmer kroken i betet då. Så, ja just det, just det. Och jag har en tjeckisk polare som jag har besökt med också, en kajakare. Och förutom det, jag hoppas den nya micken är hur grym som helst. Och min kamera och grejer, så jag hoppas att kvallen kan öka lite här nu framöver. Så jag kör på en stund, så jag försöker att kanske komma nästa igen. Så får vi se om jag kan få till något. Puss så länge. Klassiker. Fan vad gött det är med fjärrkontroll, tack till Snäckis. Jo, en grej som är jävligt häftig med sådana här ställen också. Det är just det att miljön är så jäkla god. Och eftersom att det är fruktansvärt övergött oftast, vilket det är här också. Så blir det mycket vegetation, så gäddorna har ju massa att stå i. Vilket också i sin tur då förutsätter att det finns mycket vitfiskarna käkar som de fordrar. Och det finns mycket mat för dem, så jag hoppas att de kommer bredvid. Jag kickar igång med hit, gående, makthybrid, storlek, small, med paddel large. Va? Som var jävla hög. Kan vara fint. Självklart är det första som händer är att paddlen fastnar sig.
intressant sak. Och det kändes, jag är inte säker, men det kändes som att det var något som sög på lite, men fick inte riktigt med sig skiten. Så nu provar jag på en ännu starkare färg. Den färg jag hade var rosa. Men vi får se. Jag vet inte, jag har egentligen ingen teori. Jag säger bara för att säga någonting. Men nu kör vi borre i alla fall. Så får vi se om det finns lite borre här inne nu när hjälpen är landad. Och så kommer solen fram. Jag tappade den jävlen nu.
ni tackelsnackare. Nu kan det vara så att jag har hittat guld. Det här inne är den. Det här inne är en vik. Än så länge så har det varit ett djupparti in i viken. Det är det djupaste jag har hittat i hela stället än så länge. Så här kan det nog faktiskt vara jävligt hett. Förhoppningsvis så kan det vara så att det blir strömmar ut här på det här stället med tanke på att djupfåran går. Så det är förmodligen massa vattentryck genom åren som har gjort att det finns en djupfåra här. Så att förhoppningsvis inne i den här viken ska vi kunna hitta lite riktigt aktiva pikes. Nu ska jag göra det raka och fina med. Det är ganska viktigt. Jävlar vad det sitter här. Rakt och fint ska vi sitta. Så ja. Kolla vad raka och fina ni är. Alltså jag hoppas den nya micken funkar grymt. Alltså här inne kan vara så snorhett. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Som jag pratade om, som sagt, allting jag fiskar här inne, som att det är så mycket vegetation, kör jag offset. Så då är det en jättestor malkrok egentligen, som är som en abborrekrok som man använder ofta nu för tiden. Sen har jag snittat upp hela betet för att kroken mycket lättare ska kunna penetrera när jag redan väl hugger. Så ja. Lasse Kajander på ABU har bland annat en 15 plus på en sån här. Så att jag tror att den kan vara het här. Anledningen till att jag kör den här festliga partyfärgen är för att det är jättegrumligt i vattnet. Jag är fan lite pumpad alltså, nu kör jag. Innan min ADHD tar över, jag måste åka och kolla så att det är ett utlopp där borta. Om det är ett utlopp. Ja, då står gäddorna garanterat borta vid utloppet. De är inte dummare än så. Så de inte är. Speciellt på såna här ställen där det blir så övergött med tanke på att de förbannade jävla korporationerna släpper ut en massa skit i vattnet här. Som sagt, då blir det problemet att det blir övergött. Va? Och med tanke på att det blir det så är strömfåran den syrerikaste platsen. Så att om du kan hitta strömfåran i en sån här damm, då kan du verkligen hitta fisken med. Har ni tackelsnackare, som sagt, jag lovar ju en buffel, eller lovar gjorde jag ju inte, men jag pratade om att i såna här vatten så kan det vara så att man kan ta sig en stor. Och tyvärr så krabbar min jävla kamera så mycket, men jag måste tacka min tjeckiska polare som löste det här nu. Men, kolla här. Det är ena jävla as här i såna här vatten. Titta vad fina de är. Det är en fisk runt, ja, 8 kanske 9 kilo. Tyvärr skadad i svansen där som ni kanske kan se. Men, gubbar, har ni såna här vatten, ni måste prova dem. Så jäkla coolt. Och där stack den. Jaha, då är det slut på det här avsnittet. Och helt ärligt, tusen tack för att du helt enkelt pallar titta och orkar lyssna på min undergöring. Jag faktiskt är intresserad. Jag uppskattar det helt sinnessjukt mycket. Jag hoppas du har lärt dig någonting av avsnittet. Vad? Inte en aning, men förhoppningsvis någonting. Det här är ju som sagt en utvecklingsprocess. Och ja, så bra som Robo kommer jag egentligen aldrig kunna göra det. Men jag ska försöka göra det bättre och bättre här med tiden när jag lär mig efterhand. Så att, tusen tack. Och tusen tack till alla samarbetspartners. Och fan, om inte annat, vi ses på sjön. Eller så ses vi här i YouTube-saken. Massa kärlek.